Mycket välkomna. Det är den 20 februari och det här är Trading Direkt som idag gästas av råvaruanalytiker och skogsvärderingsdebattören Christian Kopfer från Handelsbanken. Därefter blir det förstås en teknisk analys av Tobbe Rosén på index, valutor, råvaror, amerikanska tioåringen, screenade aktier och de här tittarönskemålen. Med det så vänder jag mig till Christian Kopfer. Mycket välkommen. Tack så mycket. Hektisk tid för dig förstår jag, med mycket analyser som ska göras. Jag kallar dig skogsvärderingsdebattör här och det hade förstås med den debatt som du hade med, eller på Dagens Industri med en representant från Viceroy. Kan du dra bakgrunden till det här lite grann? Ja, bakgrunden kort och gott, det var att Viceroy kom ut med en, vad ska man kalla för, analys. När det gäller då deras syn på skogsvärdering. Vilket är fine, man kan ha olika syn på den. Det har jag inga problem med. Sen har de ju ett antal andra saker som de tog upp. Bland annat då att de skulle då ha övervärderat hur mycket deras virkesvolym som de har i sina skogar. Att de avverkade för mycket. Och sen var det ytterligare någon som kom ut från någon japansk firma tror jag. Att de skulle ha kokat böckerna när det gäller skulderna. Så det var ju en liten kombo av diverse. Och de kom ungefär samtidigt i tid, de här två rapporterna, man ska kalla det. Ja, väldigt synkat det såg ut som, ja. Och det gällde då SCA. Men om man tittar på värdering av skog, det är inte helt enkelt hur man gör det. Ja, alltså det är hyfsat straightforward. Metoden är ju väldigt, vad ska man kalla det för, jag ska inte säga simplistisk, men den är ju väldigt straightforward på så sätt att man är ju mycket tydlig med hur man värderar skogen. Tittar vi på det området där SCA äger en väldigt stor majoritet eller en väldigt stor del av sin skog, det ligger marknadspriserna på, om man tittar på transaktioner som görs löpande över åren, ligger det på någonstans 440 kronor per kubikmeter. Skogskubikmeter, va? Och SCA tar upp sin skog till 395 om jag minns rätt. Med en viss rabatt mot de transaktionerna då. Men det har jag inga problem med, för det i grunden så handlar det ju om, de har ju tillgång till bättre data exakt där, där skogen ligger och vad transaktionerna har varit. Precis, och ska man jämföra skog med andra råvaror så skog vet man ju faktiskt mer exakt hur mycket man har eftersom den står där. Om man tänker på fyndigheter i gruvor eller olja och så vidare så kan man göra uppskattningar, men man vet inte exakt hur mycket man har. Ja, visst va, men det är fortfarande så att det är inte så att man har räknat exakt varenda träd heller. Det är ju fortfarande en uppskattning med en viss felmarginal, va? Så är det ju va. Men den är ju, men vi kan ju också konstatera att efter att man har gjort, man gör ju löpande med ett visst antal år emellan uppskattningar på och mätningar hur mycket man har i skogarna. Och det har visat sig att man har kontinuerligt jämfört med andra data underskattat de volymerna. Jag är uppväxt i ett skogslandskap Värmland och där har ju många skogsägare behövt avverka de senaste åren på grund av problematik med barkborre. Ser man att det här påverkar trävarupriserna någonting? Ja, det gör det ju, va. Dels så är det ju ett dilemma för europeiska skogar i hög omfattning och i stigande omfattning. Med klimateffekter på de skogarna vi har, med variation i nederbörd, och det stressar ju skogarna på ett helt annat sätt nu än vad det gjorde för 20-30 år sedan. Men det är ju framförallt ett kontinentaleuropeiskt problem. Och sen är det inte så att det inte är ett problem för SCA. Men det är ett mindre problem för SCA som har sina skogar väldigt långt ut långt upp i norr i Sverige. Jämfört med många skogar som ligger betydligt mer söderut på kontinenten. Och det påverkar ju utbudet. Man har överavverkat i Europa de senaste åren. Och det innebär ju också då att då får man dra ner på avverkningen, och det är något som driver upp priserna på skogsråvaran. Hur ser du på prisutvecklingen, om du tänker 2024? På skogsråvara eller tänker på skog? Skogsråvaran. Vi tror att de kommer ligga på mycket höga nivåer. Kan det gå ner lite grann? Absolut. Men det har ju kommit upp extremt exceptionellt här. Av förklarliga skäl ska sägas. Det är stora volymer som tidigare kom från Ryssland in i Finland. De är borta helt. Finlands skogsindustri tvingas nu köpa de volymerna från annat håll, bland annat Sverige. Så det har blivit en ökad strukturell stramhet på den nordiska skogsråvarumarknaden. Så det är någonting som jag tror strukturellt kommer hålla uppe priserna på skogsråvara under lång tid. Och jag tror, tittar man så här, över tid framledes, så tror jag att
efterfrågan på skog kommer ju öka. Mm. Medan då det är svårt att se att utbudet kommer öka. Mm. Så jag tror det kommer leda till högre priser över tid. Vart får Ryssland avsättning för sina träråvaror nu? Ja, så skogsråvaran är svårt att hitta avsättning för, utan då låter man skogen stå i mycket högre utsträckning än vad man gjort tidigare. I alla fall den volymen som tidigare kommit in till Europa, bland annat Finland då. Mm. Mm. Så det får stå istället då. Det är så med skog att det är ju mycket mer regionalt. Har man inte tillgång till järnväg eller nära till sjöfart så är det oftast väldigt dyrt att transportera skogsråvara. Mm. Vi lämnar skogen där och går vidare till olja. Hur ser du på marknaden för oljan just nu? Oljan är lite specifik. Det är en av de råvarorna som handlas långt ifrån en typ av lågkonjunktursnivå. Hade oljan varit påverkat av råkonjunkturen i samma utsträckning som vi ser på mycket annat när det gäller råvaror så skulle vi kanske haft priser som låg 40-50% lägre än vad vi ligger på idag. Mm. Och det är ju för att en väldigt stor anledning till det är att vi har en väldigt stark konstellation som består av OPEC å ena sidan och Ryssland då. Mm. Den kombinationen där har väldigt stor makt över prissättningen på ett helt annat sätt idag än vad den prissättningskraften var om man går tillbaka 10 år. Mm. Så det är en viktig anledning och sen så ska man komma ihåg att förmodligen så kommer efterfrågan på råolja slå nya rekord i år. Mm. Samtidigt som investeringsviljan är inte där på samma sätt heller. Så att vi tror fortfarande på att oljan kommer att nå 100 eller 3-siffrigt här under året. Mm. Trots att det är ganska svag konjunktur. Mm. Jag såg en intervju med dig kring årsskiftet och då tror jag du ensam sa att oljepriset kommer att vara 3-siffrigt om ett år. Det vill jag räkna med. Nu nådde ju faktiskt nästan dit, tycker jag, lite oväntat måste jag säga, helt klart under 2023. Mm. Sen kommer det ju tillbaka igen mer av konjunkturella skäl, vilket är absolut rimligt. Mm. Men att det kommer av strukturella skäl komma till 3-siffrigt här under 2024 och kanske ännu högre 2025. Mm. Tack. Om vi tittar på metaller då, hur ser du utvecklingen här om du ska ta metall för metall eller vilka ser du intressanta rörelser i? Ja, men metallerna ligger väldigt mycket på så vad jag kallar för konjunkturell botten och där hittar vi nickel, tror jag var BOP billigt, de var ute så sent som idag eller pratade om att det är ett väldigt stort överskott på nickel och det är det vi ser i priserna där exempelvis va. Liknande situation har vi på aluminium. Mm. Ungefär samma situation har vi på zink. Mm. Så vi ligger väldigt mycket på konjunkturell botten. Om någon har något sån här, vad ska man säga, case att vi ska ligga kvar där i år efter år så kommer det inte bli så. I alla fall inte enligt min by. Nej. Utan det är så här det nästan alltid ser ut. Mm. Vi kommer ner mot lägen där du har ett gäng med producenter som blöder eller gör stora förluster. Mm. Och då stänger man ner gradvis kapacitet. Man vill inte vara den som är först som stänger ner. Mm. Men till slut så tvingas man ge upp eller stänga ner kapacitet. Och det är det som i princip alltid får råvarorna att trots ett svagt konjunkturläge att börja klättra igen. Mm. Och det kommer vi få se den här gången också. Mm. I varierande omfattning, men vi kommer få se högre råvarupriser på metallerna. De som jag nyss nämnde under året här och in i 2025. Mm. Sen är koppar lite specifikt. Det påminner lite grann om oljan på så sätt att det har inte kommit ner till så här klassiska lågkonjunktursnivåer. Hade vi varit det så hade koppar kanske stått 30% lägre. Något sånt där. Är det på grund av den stora elektrifieringen som gör att koppar ligger fast? Ja, det är det i mångt och mycket. Det är transmission, alltså överföring av kraft. Då. Just det. Så ligger bakom detta. Du måste komma ihåg att det kommer krävas enorma investeringar i Europa och andra kontinenter när det gäller att överföra kraft. Mm. Mm. Och det använder man inte bara, men i väldigt hög utsträckning koppar. Man kan använda aluminium också till viss del, men man använder framförallt koppar. Och det kommer vara en väldigt stark drivkraft de kommande åren och de kommande decennierna sannolikt. Samtidigt som också utbudet tenderar nästan alltid överraskande negativt. Alltså utbudet blir inte riktigt så bra som man trott från början. Mm. Det bara går tillbaka. Vi kan se prognoser. Ja, du kan gå tillbaka de senaste 10 åren och i princip varenda år så har utbudet överraskat negativt. Mm. Och ädelmetallerna guld och silver, då, hur ser det ut där? Ja, men guld är lite mer av en, som jag ser det, som en hedge då. Säkert vissa som skulle argumentera mot det och tycker att det är något helt annat. Valuta eller skydd mot inflation eller vad man nu kan se. Mm. Det är en kombination som jag ser. Jag tror att kan vi få en lite mindre hökaktig penningpolitik, det vill säga gå mot lite lägre räntor snarare än det omvända, så ska det gynna guldet. Mm. För det signalerar att centralbankerna känner sig lite mer trygga med
med pengarnas värde. Då kan man lätta lite på penningpolitik, ha lite mer expansiv penningpolitik. Och det tror jag är bra för guld. Mm. Sen har det ju att göra med andra saker som vissa riksbanker hamstrar guld som aldrig förr. Jag tror det var Kina här som var ute sist och som har köpt enorma mängder guld. Så det är ju sådana trender också som ligger i botten. Va? Mm. Så att det är väl inte så tokigt egentligen, men jag tycker det är svårt att sätta så här ett, vad ska ett pris på guld vara? Mm. Det går ganska så att säga betydligt mindre svårt att sätta pris på vad ska koppar vara över tid, vad ska zink vara över tid, nickel och så, vad ska det vara över tid? Mm. Mycket, mycket svårt att sätta. Guld blir nästan lite politiskt sådär. Ja, men det är ju det, för det används ju i väldigt hög utsträckning till, inte till så mycket fysiska ändamål. Ja, smycken då, va? Står det för 40-50% kanske något. Medan det i hög utsträckning används bara till att lägga det på lager. Guldtackor. Ja, guldtackor man lägger det på lager. Mm. Så det är egentligen inte riktigt användningsområde för att man har det som någon form av uppbackning i centralbanker. Mm. Intressant möte där med det här gammeldagsa att sitta på metall som är ovanlig och högt värderad kontra krypto och annat som vi har idag. Ja, men exakt. Det är, alltså, tittar man på allt guld som någonsin har brutits, det är ju en sån här klassiker, va? Då ryms det under basen under Eiffeltornet där. Jag tror det är en kub på, om jag minns rätt, typ 22 meter eller något sånt där i varje sida, va? Ja, just det. Det är allt som någonsin har brutits, så det tillkommer inte så mycket per år där. Nej, det gör inte det. Du har varit stopp på Malmbanan. Hur påverkar det industrierna där uppe? Det påverkar framförallt de som ska köpa malm som ska exporteras. Mm. Det vill säga inte SSAB då, utan Nej. De har ju en liten annan så här, en enklare tillgång, för det går ju söderut till Luleå bland annat. Precis. Och ner till Oxelösund. Så de är ju, jag har inte hört någonting om att det har blivit något stök där. På leveranserna av järnmalm just, eller pellets då, till SSABs verksamheter. Däremot så påverkar det utomlands. Mm. Exporten som går via Narvik. Exakt, via Narvik, och det har gjort under många, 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 många år. Det var ju redan så under andra världskriget där. Så skeppar man ut mycket via Narvik där. Och det är ju någonting som däremot drabbar LKAB i hög utsträckning, eftersom de tvingas att bygga lager, så att säga in-house, och till slut kan man inte bygga mer lager. Nej. Utan då måste man dra ner på produktionen, och då blir det ju snabbt ineffektivt. Mm. Man kan inte lagra i hela Norrland, det går inte. De bolag som du följer, som har rapporterat här, vad har varit utmärkande i de rapporterna? Nej, men vi har under ganska lång period, ända sedan jag började på Handelsbanken, i princip där, om jag minns rätt, så har vi pushat för SSAB som vårt sektortopic, eller man ska säga, i råvarusektorn. Det var det för 2023 också, och vi har det som fortsatt förstahandsval. För 2024, det är ett bolag som gradvis och över tid också, senaste 2-3 åren, med väldigt hög, bra utfallslum, har slagit förväntansbilden. Så jag tycker det är ett bolag som så gradvis blir bättre och bättre. Man visar det över tid. Va? Och nu har den aktien gått jättestarkt här på kort sikt, och det finns alltid utrymme för en del vinstintagningar där. Men i grunden så tror jag att det finns ganska bra utrymme på uppsidan i SSAB. Vad är din syn på grönt stål? Min syn på grönt stål är att om man tittar på SSABs del då, så är det någonting som de kommer att börja sälja från. Ja, de säljer det redan nu i viss, men det är väldigt små volymer, det som man kallar för SSAB Zero. Men det är väldigt små volymer, men de tar ju bra betalt för den. Jag tror det är en prispremie på, beroende på mätarna kanske, 40-50% eller något sånt. Det är ganska mycket. Det är mycket. Och när det gäller då det gröna stålet som man pratar väldigt mycket om, det som debatteras väldigt mycket om i Sverige, det är det gröna, som man säger, gröna stålet då, som är baserat på alltså man använder vätgas som reduktion i järnmalmen. För att reducera bort syret, ta bort syret ur järnmalmen, så använder man vätgas istället för kol. Och det är något som kommer hamna hos LKAB, den tillverkningen. Så bara så man förstår det, för det jag tror det råder ganska stort, en stor missuppfattning om det, att det är SSAB som står för den här produktionen. Men det är LKAB som kommer stå för den produktionen just när det gäller relationen mellan de här två bolagen. Så att premie eller inte på så att säga, grönt järn, det kommer inte vara lika betydelsefullt för SSAB längre, enligt mig.
som det var innan, va? För att eftersom det är LKAB som kommer få stå för den risken. Och det är också de som kommer få stå för avkastningen, de kommer få avkastningen. Så SSAB kommer få köpa den, det gröna järnet, om vi kallar det för det, järnsvamp, till ett marknadspris. Och så att vinsten på den järnsvampen kommer hamna hos LKAB och inte hos SSAB. Så det blir ju mer än vad man kallar för finanslingo run-through då. Som bara går igenom. Så att då kan man säga så här, tro eller inte tro. Jag tror det kommer vara en produkt som kommer efterfrågas. Och man kommer kunna ta bra betalt för den under en period. Vad är den perioden? Ja, 10 år kanske, bara för att ta en siffra. Jag tror inte det kommer vara 1 år. Nej. Då kanske snarare 5-10 år, va? Men det är ingen... Det är alltså risken och avkastningen om den ligger, som man kommer ihåg det, hos LKAB och inte hos SSAB. Ja, det betyder ju en hel del. Jag har fått en tittarfråga här. Finns det någon råvara som ökat kraftigt i volymen den senaste tiden? Är någon råvara som ökat kraftigt i volym? Ja, det som absolut växer mest strukturellt det är ju koppar då, som håller uppe bäst. De har ju exponering även de mot så här, kommersiell fastighet, fordonsindustrin. Kommersiella fastigheter är ju jättesvagt, framförallt i Europa. Övriga delar av världen också kanske, men väldigt svagt i Europa. Och det ser vi ju, det som mycket påverkar zink och det påverkar aluminium. Men det vi ser strukturell bättre tillväxt, det är ju från som vi har varit inne på, transmission eller överföring av kraft. Och det kommer vara en väldigt stor så här, strukturell drivkraft de kommande åren. Sen har det ju andra saker som exempelvis... batterimetaller. Just det. Kommer ju vara strukturell tillväxt på under många, många år. Men då, litium i och för sig är en stor metall. Men det är ju, jag är inte så egentligen i grunden väldigt positivt till litium som så här, råvara, eftersom den finns i väldigt i stora mängder i många saltöknar. Och det handlar om att få processkapacitet på plats. Så att jag är inte så säker på, det kan alltid vara 1 eller 2 år med väldigt höga priser och så vidare, men risken är sen att branschen kommer i fatt och då kommer det ner kraftigt i pris. Men så finns det sådana sällsynta jordartsmetaller och sånt som kommer att bli viktigare. Eftersom Europa ska se sig mer som en självförsörjande kontinent på sådana saker eller sådana råvaror, istället för att vara beroende av Kina som man är idag. Precis, och tidigare Ryssland kanske. Vi har ju den här som, det var ju Sverige som drev igenom den under sin ordförandetid i EU, den här Critical Raw Materials Act heter den, va? Vad kommer vi att få se här, tror du? För den ska ju syfta till att det ska bli lättare att få tillstånd, miljötillstånd för att bedriva gruvdrift och liknande. Men vi har ju en krock här med intressen, för vi har samtidigt lovat att vi ska tillgodose de samiska byarnas rättigheter och medbestämmande och så vidare. Vad tror du, kommer det att bli lättare och gå fortare så som den här lagen syftar till? Ja, mindre svårt. Tror jag det kommer att bli. Det är ju en, som jag ser det, ganska... Det är en tydlig väg som Europa väljer. Att vi ska bli mer, så här, mindre beroende av vår omvärld när det gäller många råvaror. Och framförallt sådana som kommer ifrån länder där vi inte känner oss helt trygga med. Och då handlar det kanske inte om USA eller... Nej. Australien eller sånt där, utan och Kina. Och då, så det, jag tror att det ligger ju väldigt mycket i EUs intresse av att driva utvecklingen i sån riktning att det kommer att bli mindre svårt att öppna gruvor, om vi nu pratar om det som exempel. Och rimligtvis borde det också kunna driva upp priserna lite grann. Jag menar, om det måste vara 10% eller vad det nu är inom europeisk metall, att då kan ju det driva upp kostnaderna, vilket gör att det blir mer möjligt så att säga att öppna gruvor och fyndigheter. Ja, men det är riktigt. Och frågan är vad den då ska kalla för premien kommer någonstans. Jag är inte säker på att det kommer just till gruvdelen då. Utan gruvor levererar till smältverk och smältverk levererar mer till kunderna då. Så att jag tror det, exakt hur det kommer spela ut, jag kan inte säga så här 100%, men som jag tror är att den så att säga premien då, och vi kallar för europeiska premie, den kommer hamna hos smältverken. I det läget. Att det blir de som kommer att kunna, för det är de som säljer själva metallen. Gruvorna säljer koncentratet som går till smältverken. Så att vi får se hur det spelar ut. Men jag tror att det blir smältverken som blir framförallt vinnare på en sån premie. Tusen tack Christian Kopfer för att du kom hit. Jag uppskattar mycket dina analyser. Tack så mycket. Och med det så över till ett ämne, teknisk analys, som många tycker mycket om. Och en av de mest kunniga och uppskattade är ju Tobbe Rosén, som är hos oss 2 gånger i veckan. Ni ser tittarönskemålen i bild, och med det, varsågod Tobbe Rosén.
Tack för det, Mattias. Ja, vi är ju inne i en period nu i februari, sämsta delen av februari, där det då brukar vara lite svagare. Vi har inte sett några tydliga tecken på det riktigt än, men jag tror faktiskt att det är en viss risk för att vi inom kort får se en rekyl. Eller kanske lite konsolideringar. Men jag är fortfarande, som jag sagt tidigare, positiv och tror att de här rekylerna kommer att sugas upp innan de blir ohälsosamma. Men med det sagt så slänger vi oss in och tittar hur det ser ut när det har gått ungefär en kvart av dagen. Så ser vi att OMXS30 öppnar på plus minus noll ungefär. Och i Tyskland så är det lite svagt neråt. Och den aktie som lyfter viktmässigt OMXS30 mest är ju Evolution, och i den andra änden är det Atlas Copco som tynger viktmässigt mest. Med det sagt så slänger vi oss in och tittar hur det ser ut i USA, som höll stängt igår, och därför så är det ingen candle för gårdagen här, utan det är fredagens candle vi ser. Och det vi kan konstatera, det är ju att indexet befinner sig i en stigande, tycker jag, snygg rörelse. Den är inte allt för parabolisk, och den är inte heller någon tydlig pyspunka utseende, eller något tydligt pyspunka utseende. För min del, när man gör en teknisk analys, så tycker jag, om man försöker filtrera bort allt annat brus, så fokuserar man på det som är, för mig i alla fall, jag säger inte att jag har rätt, men för mig är det absolut viktigast. Ett, hur ser trenden ut? Är den för det första stigande eller fallande, eller horisontell, är det skvalpigt, slagigt, eller är det en trend som ser hälsosam ut och hyfsat spänstig och inte för brant? Och detta svarar jag ja på när det gäller den här trenden i alla fall. Det är lite överhettat kortsiktigt nu då kring de här all time high noteringarna som jag sett den senaste tiden, men det är ingenting som har resulterat i något kraftigt säljtryck. Det är det ena. Och det andra som man många gånger glömmer, tycker jag, det är volymen, engagemanget som finns. Det visar tydligt att det finns en underliggande kraft som agerar. Så fort vi får rekyler, så fort vi får den minsta lilla nedgång, så kommer köparna tillbaka. Och volymbalansen är positiv och korrelerar med prisutvecklingen, och det är precis exakt det som man vill se. Sen kommer det vara vissa perioder när vi får en annan lite mindre rekyl och en annan lite större rekyl. Och det är viktigt när vi får större rekyler att de då gärna respekterar någon av de här stödnivåerna och FIB-nivåerna. FIB 50 är ju lite grann vattendelaren för om det ska vara positivt eller negativt underliggande sentiment. Men om däremot FIB 62 punkteras, ja, då brukar vi komma tillbaka till där det här senaste uppgången påbörjades. Och än så länge så har vi inte fått mer än någon enstaka dags pausformation, och sen har det tagit fart uppåt igen. Så även om vi nu får en lite djupare rekyl, och även om vi ser att säsongen är lite negativ just precis nu, så är mitt huvudspår att köparna kommer komma tillbaka och kommer driva priset vidare uppåt till nya all time high noteringar. Och tittar vi på den projektion vi har, symmetriprojektion, eller om vi tittar på GAN eller vad vi nu använder oss av, så ser det ut som att vi har någon form av nästa delmål uppåt, 5,5, 5,6 där någonstans. Det är det jag navigerar efter än så länge. Och om vi då tar en titt i Tyskland, så har det ju även här då varit en del nya all time high noteringar vi lägger på dem, så vi ser de här har vi haft dem senaste tiden. Vi ser att Stochastic MACD har börjat mattas av lite grann från en väldigt hög nivå. Den här är ju då normaliserat sig skillnad mot MACD, därför kan man då jämföra nivåer här. Men en ganska hög, ett högt negativt kurs har vi här. Volymbalansen är inte riktigt lika positiv här nu då som den har varit tidigare. Vi ser att det är lite skvalpigt, och det är inte så märkligt i och för sig utifrån den konsolidering som vi har sett här den senaste tiden då. Men jag tror fortfarande att det här är en uppladdningsfas. Vi ser att vi har trendforsindikatorn som på ett väldigt bra sätt beskriver trenden, om den är värd att följa, och mellan plus 7 och plus 2 så rekommenderar den oss att agera med positiva trendföljande strategier både för utbrott och rekyler. Men just nu så är det stor risk för att vi får en lite historiskt sett hur det ser ut så här den kommande tiden i februari. Så det är ganska stor risk för att vi får en liten rekyl eller en liten sättning. Men den tror jag, med tanke på utseendet, att den kommer bli köpvärd. Det är mitt huvudspår i alla fall, tills motsatsen bevisas. Och motsatsen då, det är ju
om FIB här nere då, FIB 62 punkteras utan att snabbt återtas, då ställs siktet in hit ner, men det är inte mitt huvudspår just nu. Och sen har vi då OMXS30, och till skillnad från, och återigen, här har vi då en stigande långsiktig trend. Trendfasindikator noteras i zonen där vi rekommenderas att agera med positiva trendföljande strategier. Här har vi däremot inte fått något ny all time high notering. Däremot om 24-18 års högsta tas ut, så ställs ju siktet in mot all time high noteringen med 24-67 som vi fick den 4 januari 2022. Och här uppe i den här zonen så har vi ett ganska tufft motståndsområde, där har vi all time high noteringen. Och här har vi tufft motståndsområde som vi ser har slagit tillbaka priset vid ett par tillfällen tidigare, så det kan mycket väl göra den här gången också. Men det som är viktigt i stigande trender, det är att det inte blir, som jag sa då, vi vill ju att volymen och volymbalansen ska korrelera med prisutvecklingen ungefär som vi ser här. Vi vill ju inte att den ska börja avta, att vi ska få läge som vi hade, som jag påpekade här borta upp mot den där toppen, så hade vi väldigt tydlig negativ divergens och lägre toppar hos volymbalansen, och den varnade ju redan härifrån för att nu är det någonting som är, inte är helt hälsosamt. Och nu ser vi att volymbalansen istället är positiv och lyser grönt och stiger, framförallt att den stiger när motstånd närmar sig. Det är precis det i alla fall jag vill se. Så det talar för och lite grann vaccinerar indexet mot att rekylen ska bli ohälsosam, åtminstone så som jag ser det nu, när och om vi får en rekyl. När vi får ett tydligt utbrott upp över 24-18 så ställs som sagt siktet in mot all time high noteringen. Men får vi en ny lägre topp, som vi kanske kan få med någon enstaka punkt här då, eller om priset tar ut den här 24-18 och sen punkterar nivån och sen faller ner under 22-85, ja, då ställs ju siktet först in mot 200 dagars glidande medelvärde, och sen har vi då FIB för den här uppgången, FIB 62 någonstans neråt 2-2, och den vill jag ju inte se att den nivån punkteras, för då ställs siktet in mot oktober lägsta, vilket då inte är mitt huvudspår, i alla fall inte så som det ser ut just nu. Så det var då indexen, och med det sagt så tittar vi på den amerikanska 10-åringen och på VIX. Vi börjar med 10-åringen. Som vi ser så har den tyvärr klättrat upp över den här senaste toppen som vi hade vid 4,20, och noteras nu över 200 dagars glidande medelvärde, vilket är då ett utseende som jag inte gillar. Och om vi då titta på den här symmetrianalysen här, ner 3,80, 4,20, 0,4. Tar vi 0,4 på 4,20 så hamnar vi på 4,60. Så hit upp någonstans är då rent teoretiskt 10-åringen inställd på att ta sig. Vilket vi då får hoppas att det inte blir så. Det är alltid trevligt att få fel, tycker jag, när det gäller sånt som inte gynnar oss. Men just nu så är det inställt vidare norrut. Sen får vi se om det kommer någonting som får den att falla tillbaka, vilket jag gärna hade sett. Sen har vi då VIX, den förväntade volatiliteten. Och det är ju sagt att jag gillar ju inte riktigt det här utseendet. Att vi ser att vi har en tendens till högre och högre noteringar här. Det här är ett utseende som jag inte gillar när indexet samtidigt stiger. När vi ser att VIX tar fart från en väldigt låg nivå och stiger samtidigt som indexen. Det är en tydlig varningssignal. Mycket, mycket tydligare när jag ritar det här. Så det ska vi hålla koll på. Och framförallt så vill jag inte se att VIX etablerar sig över 17 instigande trend. Det är inte ett hälsosamt utseende. Men just nu så befinner sig ändå i VIX under 200 dagars glidande medelvärde och i zonen mellan 17 och 10, vilket då brukar vara bra och borgar för en lågvolatil stigande trend. Så det gillar vi. Sen har vi då valutorna. Vi börjar med dollar SEK. Som vi ser så har ju dollarn stärkts mot den svenska kronan den senaste tiden. Men vi ser lite grann tecken på eventuellt här nu då att kronan är på väg att förstärkas mot dollarn. Även om det är en stödnivå här nere vid 10,40. Men den här stigande golvet i den här stigande kanalen har i alla fall tillfälligt punkterats. Vilket då talar för att kronan på kort sikt ska stärkas mot dollarn. Sen har vi då mot euron, eurosek, ett snarlikt utseende, men vi ser lite tecken på här att vi får en ny lägre högsta. Det vet vi ju när den där nivån punkteras, vilket den nu då har gjort med någon enstaka
ja, det är väldigt, väldigt marginellt då. De pippar ner, men inte mycket. Så för tillfället så ser jag det som att det är en viss fördel för euron mot den svenska kronan på kort sikt nu då. Och pund SEK, det är precis exakt samma utseende. Lite fördel pundet mot den svenska kronan så som det ser ut nu. Sen ser vi samtidigt att MACD har kommit ner vid nollan och det är ju ett stödområde då. Och ett motståndsområde, och det är ju en zon, inte ett streck utan en zon. Och det är samma sak, det är också ett motståndsområde när MACD kommer underifrån. Så vi får se om den här nivån respekteras som vi såg till exempel här borta. Det kommer i så fall att gynna pundet. Eller om nivån punkteras och då kommer det bli fördel kronan tror jag. Det var det, sen ska vi ta och titta på kryptorna och vi kör ju Bitcoin och Ethereum nu då. Och det har ju varit ett brutalt, kan man väl säga, uppställ. Jag sa ju att den här uppladdningen tolkade jag som väldigt positiv. Och sen fick vi då ett utbrott, Bitcoin är upp över 52,5 ungefär. Här ser vi att vi har ett första delmål, FIB-mässigt så har vi ett första delmål kring 52,5 och vi ser också att det har börjat gå lite tyngre här. Men här är också volymbalansen tydligt, extremt tydligt positiv och alla förväntar sig kanske då att den här halveringen som rycker närmare nu då, som troligtvis kommer här under april, att det och tillsammans med att det är då president då som också har varit gynnsamt för krypto. Även om jag inte har jättemånga sådana perioder att titta på. Men i vilket fall som helst så är jag väldigt, väldigt positiv till både Bitcoin och Ethereum. Men här borde det då snart vara dags för en rekyl. Vi ser att vollan är väldigt hög och vollan börjar dra ihop sig. När vollan börjar dra ihop sig och vi får negativa candlestick-formationer, så antingen att vi får någon form av kontraktion eller en liten rekyl. Och det är mycket som talar för det, men jag tror att på lite sikt här så kommer Bitcoin att stärkas ytterligare. Och tittar på Ethereum så har den ju också gått som tåget. Är uppe också vid FIB, den här extension då, FIB extension uppåt, FIB 62 där det kan tänkas gå lite tungt ett tag då. Ser också att vollan är väldigt, väldigt hög och kanske drar ihop sig och leder till att vi får en rekyl och eller en kontraktion ett litet tag här då. Positivt till bägge två, men bägge två är överköpt och kanske lite knepigt att jaga priset där uppe just nu. Kopparpriset har tagit sig upp över 200 dagars glidande medelvärde och befinner sig i en range, ja, flera stycken, men det är fortfarande lite risk för att det blir lite skvalpigt, men jag tror att kopparpriset kommer att stärkas successivt. Guldpriset är också svagt positivt till, men även här så ser vi att guldpriset är fångat i en range mellan all time high noteringen och den noteringen som vi hade här i mitten på december. Lite svagt positiv underton. Det har hittills varit det motsatta för silverpriset då, men nu har silverpriset hämtat sig lite grann och håller just nu på att utmana 200 dagars glidande medelvärde, så jag är för tillfället neutral till silverpriset. Och råoljepriset ser vi att det då har tagit sig upp, inte jättetydligt, men i alla fall tagit sig upp över 200 dagars glidande medelvärde. Vi har en köpsignal i MACD och vi har en tendens till att snart få en bekräftelse på att det här är en ny högre lägsta. Det får vi om den här nivån var $84 tas ut, vilket då indikerar att oljepriset kommer att stärkas ytterligare här en tid framöver. Det var det. Sen ska vi ta en titt på de aktier som jag har screenat fram här under morgonen då. Och jag gör det enligt tre kriterier, tre kortsiktiga och en medellångsiktig signal då. Och en av de kortsiktiga, det är ju då att jag tittar på aktier som har en extremt hög volla och där vollan börjar dra ihop sig och efter en uppgång då att vi får en negativ candlesticksformation, och gäller det hög volla i samband med en nedgång så väntar jag på en positiv candlesticksformation. Och den aktien som seglade upp där idag då, det är Intrum. Och tittar vi på bredden mellan Bollingerbanden här så kan vi konstatera att det är 112% mellan Bollingerbanden. Och får vi då en tydlig stängning över den här nivån eller en passering över den här nivån som vi ser här då, så är det goda förutsättningar för att vi får en liten rörelse uppåt. Men när och om man nu får en stark stängning, man måste alltid vänta på att den här vollan drar ihop sig. Så det här gäller inte som en fortsättningsformation i det
den typen av setup. Men får vi någon stängning över den här nivån i den övre delen och den vållan BBV alltså har börjat dra ihop sig, så kan man börja, tycker jag, traila stoppen och agera för uppgång, en kortsiktig sådan, och så trailar man stoppen strax under föregående dags lägsta dag för dag, så man snabbt låser in vinst i så fall. Hög risk i den här strategin i så fall. Nästa är ju då en aktie som idag på morgonen inför börsöppningen hade väldigt många positiva signaler. Tekniska signaler då. Vi hade en så kallad turtle soup som vi ser en punktering av ett viktigt stöd som återtogs med en stark stängning. Den stängde dessutom över mitten för den här fredagens candle. Så det var också en bullish piercing line. Och det i en zon som är lite av en värdezon, eller hemhamnen då, vilket är positivt såklart. Och idag så stiger aktien med 0,7%. Men det är väldigt hög risk. Vi ser ju här i samband med rapporten som kom här att det är ju det var ju en besvikelse och ledde till ett rejält säljtryck, och det brukar påverka aktien en hel del, i alla fall utvecklingen av närmaste månaderna. Men som sagt, den har många signaler på plats idag. Betsson var det. Sen har vi nästa då som har en extremt hårt spänd gummisnodd, det är ju det RSI inställt på två perioder. Det var inte den aktien, utan det är då Embracer. Och här ser vi att aktien också är nere då i en stödzon. Här får vi zooma ut ordentligt för att hitta ett stöd här nere över de här nivåerna tydligen. Här borta någonstans har vi då någon form av, det är inte riktigt en hemmahamn, men det är i alla fall lite av ett stöd som vi ser där borta då. Och här är det viktigt då när det är sånt här nästan vattenfallsliknande nedgång, så är det viktigt att vi ser att vi får en antingen ett tydligt gap uppåt på morgonen som man kan agera, och sen så trailar stoppen tajt under föregående dags lägsta eller dagens lägsta om man nu vill det. Eller en fortsättningsformation här nere, det har vi inte fått heller. Men det är i alla fall en hårt spänd gummisnodd, så den kan vara intressant att bevaka för det. Och sen har vi då den aktie som har kommit fram bland large cap för att den har gått starkt mot jämfört med OMXS30 senaste tiden, och det var Sectra. Och det här är då medellångsiktig signal som indikerar att det är goda förutsättningar för Sectra att gå starkt de närmaste månaderna då. Ska se här. Här kom ju också. Nej, de var ju inte. Det var ju för sig en svans på ovansidan, men den steg mycket på rapporten, och nästa rapport kommer ju i Sectra den 8 mars då. Det var det. Det var de jag screenade fram på morgonen. Och sen ska vi ta en titt på de önskemål som har kommit in. Och de har vi här. Vi ska börja med Camurus som kom med siffror i torsdags. Och vi ser att de mottogs ju inte väl. Och efter den här kraftiga uppgången då så ställs det naturligtvis stora krav när det kommer en rapport efter högt ställa förväntningarna som vi ser att det var här borta då. Och det har fått aktien att falla tillbaka ner nu. Testar av FIB-nivån för den här uppgången, FIB 50. Angeläget att 420 och framför allt 400 att den nivån står pall. Gör den inte det så ställs ju siktet in ner mot i första hand primärtrenden kring 365, 370 någonstans då. Jag är positiv till aktien, men börjar bli lite neutral till svagt negativ på kort sikt då. Angeläget att köparna visar sig här nu så att den här nivån vid 420 och framförallt 400 håller. Annars på lite längre sikt är jag positiv till aktien fortfarande då. Sen har vi nästa som är Coinbase, och här ser vi att aktien har ju brutit upp och etablerat flera nya högre lägsta. Ett positivt utseende tycker jag. Men här borta har vi då lite toppar och motståndsnivåer som vi ser i fredags, så att det var lite kämpigt där uppe kring de här nivåerna då. Så det är möjligt att det behövs något eller kanske några omtag för att bryta upp över den här nivån och sen ta ut $200 nivån då. Och det är ju också en psykologiskt viktig nivå, så att när aktien är överköpt och vi har ju en hel drös med positiva gap här som naturligtvis är ett styrkebesked. Men det här som vi ser här, när vi har tre positiva gap i rad på candlestick språk, så kallas det för bearish three gap ups.
och det är en negativ omslagsformation som dock behöver bekräftelse. Men det är inte samma sak som att jag är negativ till aktien, utan jag tycker istället att den är köpvärd så fort vi får en rekyl som sugs upp med en positiv fortsättningsformation. Det var Coinbase, och sen ska vi titta på Dedicare som laddar upp i någon form av lågvolaläge. Ganska goda förutsättningar för att den ska expandera kraftfullt när den här nivån och eller den här nivån då tas ut eller punkteras då. För tillfället så är jag neutral till Dedicare och vill gärna att man i det här läget så är det önskvärt, tycker jag i alla fall, att man inväntar. Sen är det klart att man får inte en lika bra riskkvot om man agerar på när den här nivån tas ut som man får om man agerar här nere. Då kan man lägga en tajtare stopp och vara kanske beredd på att man får ett par minusaffärer innan man väl kommer in i den rörelsen som sen kommer gälla. Men för tillfället så är jag neutral och tycker att den ser väldigt intressant ut under den här uppladdningen. Då, med det gäller att vänta, tycker jag, på att man ser åt vilket håll det ska bryta ut. Och där kan man ta hjälp av volymbalansen som brukar indikera åt vilket håll det ska bryta ut. Sen har vi nästa som är Gränges som då noteras nu med nya lägre högsta och under 200 dagars glidande medelvärde, vilket innebär att jag är negativ till aktien och vill gärna se att den bryter upp över 104 och kronor då och MA200 innan jag blir svagt positiv. Men just nu så är jag lite svagt negativ till Gränges. Hexatronic är också negativ till, även om vi ser att den har pignat till lite grann den senaste tiden. Vi har ju lite grann tecken efter den här fallande kilen, och då när priset inte längre fångas av en fallande kil så är det, ökar ju förutsättningarna för att vi ska få någon form av ny högre botten och en bottenformation. Och här ser vi att det blev en ny högre botten och vi ser att den här nivån, vet vi när den här nivån då togs ut. Priset håller just nu på att försöka mjuka upp det här området kring 40 kronor. Jag är fortfarande negativ till aktien, även om jag tycker det är positivt. Den senaste rapportens mottagande i alla fall var positivt, så är det goda förutsättningar för att det här håller på mig i sluten botten. Men jag är fortfarande lite svagt negativ till aktien tills vi ser att den har brutit upp och etablerat sig över med 200 med 1-2-3. Sen har vi Investor, och här tuffade på uppåt. Verkligen imponerande uppgång som vi ser. Nu börjar vi ju närma oss ett delmål här uppåt, ja, de här nivåerna som aktien befinner sig vid nu. Men än så länge så, och det är viktigt också att hålla koll på, vi har ju inte fått någon bekräftad säljsignal. Vi har inte haft en enda sedan den här uppgången så att säga tog fart tillsammans med den här rekylen här. Det här är ju då EMA 8 som är den absolut kortsiktigaste sentimentsnivån. Och så länge vi inte ens får en negativ svag stängning under EMA 8, då är det ju uppåt som gäller. Och sen om vi då ser att vi börjar få en stängning som noteras under en lågpunkt, så ställs ju siktet in mot en motpol och eller en lågpunkt eller ett gap. Men för tillfället så det är överköpt, överälskat. Vi ser att RSI 14 perioder uppe vid 80. Det är ju väldigt stor risk för att det här leder till någon form av kontraktion eller rekyl. Men jag tycker inte att, personligen tycker inte jag att det är något att gå kort eller blanka, utan vänta på ett läge där vi får en köpsignal igen som kliver på för fortsatt uppgång. Men det är en smaksak. Jag är i alla fall mycket positiv till Investor, även om jag tycker det ser ut som det är svårt att kliva på här uppe. Det var Investor. Sen så har vi då International Petroleum Corporation som har ett tufft motståndsområde här uppe vid 130. Vi ser att vi har haft försök att bryta upp över den nivån som har misslyckats, så det är ganska stor risk för att det kan behövas något eller några omtag. Jag är svagt positiv till aktien, men jag tror som sagt då att det behöver mjuka upp den här nivån vid 130 och komma upp mot den med inte ett allt för högt överköpt läge. Tänker på korta momentum indikatorer då, utan att vi har ett bra flow, positiv volymbalans och inte så stretchade indikatorer när det, nivån då eventuellt ska tas ut. Så är positiv, men ser inte någon tydlig läge att kliva på. Nvidia, helt galen uppgång.
Här ser vi väl för första gången nu när 750 dollars nivån närmar sig här, så för första gången på länge så ser vi att vi har fått ett negativt kors i MACD och vi ser lite grann tecken på att det börjar gå tungt. Men med tanke på hur det ser ut så tror jag att något av de här lägena här nere, antingen kanske redan vid 700 eller vid det här gapet som vi har här borta, eller kanske lite djupare, så kommer köparna komma tillbaka. Gör de inte det så kan det absolut vara så att det kan trigga ett jobbigt säljtryck. Det är många som sitter med stora vinster som kanske inte vill bli av med dem. Men jag är mycket, mycket positiv till Nvidia. Ser dock inte riktigt något bra läge att kliva på här uppe. Och sen har vi OSS Design. Och här fick jag en fråga om jag tror att aktien kommer ta sig förbi 10 kronors nivån här uppe. Eller om vi har en långsiktig topp. Än så länge så tycker inte jag att det är någonting som indikerar att detta är en långsiktig topp. Inte än. Däremot så tolkar jag detta fram tills motsatsen bevisas som en uppladdningsfas inför nästa resa uppåt då. Däremot om den här nivån som vi ser här nere då vid 7 och 80 någonstans, om den nivån punkteras och inte snabbt återtas, så är risken ganska så stor, eller 7,50 här då. Då är risken ganska stor för nedgång till att börja med ner mot 200 dagars glidande medelvärde. Men mitt huvudspår är ändå fortfarande att aktien ska vidare uppåt. Det var det. Sen har vi då slutligen SSAB. Och den har ju stigit rejält upp mot den här, toppen som vi hade i fredags. Där såg vi en negativ candlesticksformation och idag så öppnar aktien neråt. Och det är inte så konstigt om vi tittar på hur den här divergensen ser ut mot till exempel MACD. Så är det inte jättekonstigt efter den här kraftiga uppgången om vi får en rekyl. Den kan vara köpvärd redan med en positiv fortsättningsformation här vid den här motpolen på 81. Och punkteras den så hittar vi nästa nivå neråt 77, 76, 77. Och håller inte heller den nivån så kan det behövas en nedgång ner mot den här senaste lågpunkten kring 72. Men än så länge så är det goda förutsättningar för att, om inte börsklimatet också klappar ihop som jag pratat om nu, så är det goda förutsättningar för att köparna snart kommer tillbaka. Jag är positiv till aktien, väntar in en fortsättningsformation som jag tror kommer komma. Och med det sagt så tackar jag för mig och skickar ljud och bild över till dig, Mattias. Tack så mycket för det, Tobbe. Och kvart i 11 på tisdagen så står OMXS30 på plus 0,08, nära nollan alltså. Jag tänkte bara kommentera en fråga vi fick där om uran, hur är läget där? Jag hann inte se den innan Christian gick, så jag ringde honom och han hade egentligen ingen åsikt om uran dessvärre. Vi tar en kortare marknadsuppdatering då. Stockholmsbörsen stängde strax ovan nollstrecket på måndag, något bättre än utvecklingen på Europabörserna, vilket var i linje med kronförstärkningen efter morgonens inflationssiffror. Storbolagsindex OMXS30 steg 0,1% och volymen stannade på blygsamma 14,6 miljarder kronor. AstraZenecas uppgång summerades till 2,8% efter positivt besked kring cancerläkemedlet Tagrisso och klartecken från USA för granskning av Dato-DXD-ansökan. Bland övriga vinnare hittades endast en aktie med uppgång över procenten, skogsbolaget SCA som var upp med 1,6%. Sinch-aktien stängde med en nedgång på 7,7% och det här kan adderas till nedgång på 7% från i fredags efter en uppgång på drygt 9% under kvartalsrapportdagen i torsdags. I bottenskiktet hittades också fastighetsbolaget SBB med en nedgång på 3,2% medan Autoliv backade 1,8%, trea från slutet. Investmentbolaget VNV Global som ingått avtal om att avyttra sitt innehav i Booksy, Thijs, Jameson Edition och Carla till Verdane för en total köpeskilling om upp till 58 miljoner dollar sändes upp 14%. Academedia som du har varit mycket prat om handlades upp 2,6% efter att den omtalade affären mellan Melby Gård och Akelius Foundation skrotats. Melby Gård vill inte längre sälja sitt innehav och kvarstår därmed som största ägare i Academedia med 24,4% av aktierna.
Så några bolagshändelser. New Wave höjer sitt marginalmål och upprepar samtidigt tillväxtmålet. Det här framgår av ett pressmeddelande inför bolagets kapitalmarknadsdag senare på tisdagen. Det nya rörelsemarginalmålet ligger på 20% upp från tidigare 15%. Tillväxtmålet som gäller över en konjunkturcykel ligger oförändrad på 10-20% per år, varav 5-10% organisk tillväxt. Därutöver har New Wave Group ett soliditetsmål innebärande att soliditeten inte ska understiga 40%. Tidigare var det här målet 30% över en konjunkturcykel. Vi har en rapport från Biko med verksamhet inom 3D-bioskrivare och bioautomation. Redovisar ett EBITDA-resultat på 95,1 miljoner kronor för det fjärde kvartalet 2023. I samband med en nedskrivning av goodwill om 582 miljoner kronor den 15 februari gav Biko preliminära siffror för kvartalet. EBITDA-resultatet väntades komma in på 95,1 miljoner kronor med intäkter på 637 miljoner kronor. Intäkterna uppgick till 637 miljoner kronor och nettoresultatet var minus 897 miljoner kronor mot minus 902 motsvarande period förra året. Och styrelsen föreslår ingen utdelning för helåret 2023. Kassaflödet från den löpande verksamheten var plus 162 miljoner kronor mot minus 69,1 motsvarande period förra året. Med likvida medel om 861 miljoner kronor vid rapportperiodens utgång. Vi hinner en rapport till. Truecaller, en plattform för att verifiera kontakter och blockera oönskade samtal och meddelanden, redovisade ett justerat EBITDA-resultat på 169 miljoner kronor. Fjolårets siffra var 136 för det fjärde kvartalet då 2023. Den justerade EBITDA-marginalen uppgick till 39,7%. Fjolårets siffra var 30,6. Rörelseresultatet blev 156 miljoner kronor och nettoomsättningen uppgick till 425 miljoner kronor. Försäljningstillväxten var minus 4%. Och så avslutar vi med att konstatera att Danmarks BNP växte hela 2% under det fjärde kvartalet mot det tredje. Och med det så önskar jag och Direkt Studios en fortsatt bra dag. Ge oss gärna en tumme upp och se oss igen på fredag. Tack!